Eller hur? Visst fan är det fler nu? Då är det två. Det ja. Låter som två. Kör mot den. Du kan ju bara sitta här och känna lugnet. Jag vet inte hur det funkar, men jag känner stress. Det är någon i tornet och sen är det någon i det här tornet. Man bara, ja. Fan vad de springer runt. Ja, jag antingen menar så vet de inte vad fan de ska göra eller. Det är så styrspaken fastnat. Jag springer runt i en jävla cirkel. Fuck, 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 fan vad du laggar, fuck. Jävla skitosa! Ja, det är ju mer folk här, det är det som är så jävla osoft. Att de krigar ju faktiskt mot andra människor. Man vill ju bara sula upp något här egentligen. Ja, precis. Kan ni eller... stå där nere också? Så... ditt plan. Jag hade velat haft ett... Cluster Strike eller vad fan heter. Ja, men jag mår bra med tåpa på hela näsan. Who is he shooting at? Ah. Not the best place in the world. Fan, ringen hamnar verkligen här också. Vilket... Trist. Vad är det för vapen då, grav? Pumpkin Punisher. Men ja, det är väl en grav, en ombyggd på något vis. Dennis var här och fixade min den här klassen. Ja, är den bra då? De kommer pusha från sidorna nu så. Okej, gå ner. Bye bye. Bye bye. Okej. Hej hej. Charmuta. Charmuta, Charmuta. Jag gillade den här platsen bättre. Min dröm är att ringen hamnar där borta någonstans. Så att de måste gå ut hit. Det är min dröm. Min dröm är att alla tar koll på varandra så är det en kvar. Skjut inte, skjut inte, skjut inte. Du röjer dig som fan. De där nere blev ju dödade. My dream is working. They now have to leave this tower. Yes, but it is a true story. Oh, de var tre stycken. Nu, de skjuter uppifrån tornet också. Oh! Oh! Ah! Fy fan vad rädd jag blev. Oh, fy fan. Ja, ja, vi hörs då. Ja, vi gör det. Jag ska gå och skjuta mig själv. Hejdå. I'll sleep when I'm dead.